Vi bara tackar och tar emot, antar jag. Jag menar, vi har ju nyss jagat massa kött, men... Okej. Okay. Jag antar att vi behöver mer, men när vi ska tillbaka till stammen så behöver de mat. Bara good in the hood, antar jag. Mer blodspår här också. Tycker inte riktigt om den här grottan, om man ska vara helt ärlig. Den är lite läskig. Är det en stor lägren där? Åh, oh shit, det där de. Hon såg mig inte, det är lugnt. Det är lugnt, det är lugnt. Kan jag plundra här? Det kan jag inte göra. Så jag antar att vi klättrar upp här. Här kan vi plundra. Okej, okay, ben. Packning är full med dessa föremål, okej. Okay. Bra att veta. Slocklängd. Åh, oh, fuck. Din fackla, kom igen. Vi får tända ner. Sådär. Åh, oh shit, vi måste hoppa där. Åh! Oh, ja, det gick bra, det gick bra. Jesus Christ. Oj. Jag tror vi använder jägarsynen, alltså jag måste följa, åh, oh, fotspår. Alltså jägarsynen är skitbra att ha, man ser ju verkligen allt. Massa råttor där också, vik hädan. Fucking råttor. Stenåldern är så jätterädd för råttor. Åh, oh. Oh shit. Jag vill bara, kan vi komma ut ur den här fucking grottan någon gång, snälla? Det skulle vara nice. Okej, höger eller vänster? Verkar som att vi ska vänster. Grymt. Åh, oh, fuck, håller på att slockna också. Fuck. Vi har nyss tänt den. Sista klubba, okej. Okay. Kan vi... Åh, oh, vi kan tända den, nice. Då måste vi skynda på om det är sista. What the... Åh, oh, nej. Åh, oh, shit. Okej. Okay. Det är lugnt. Bara en mörk grotta. Mitt i vattnet. Vad är det värsta som kan hända? Det är lugnt. Vi simmar på. Vi är snart där också, det är bra. Åh, shit, vad är det där för något? Det är tigel, tror jag. Han bär runt på honom. What the fuck? Okej. Okay. Tur att han är ganska upptagen med det där liket. Jag tror vi simmar vidare, va? Det känns bättre, eller? Ja, okej. Okay. Vi simmar på. Ska vi dock behöva klättra upp här någonstans? Om vi ska upp till toppen. Lägga så vi kan komma upp här borta. Grymt. Grymt, grymt, grymt. Shit, vad folk som har dött här alltså. Världens slakt. Och vad händer nu? Sparpunkt. Åh, oh, shit. Någonting galet kommer hända nu. Jag är beredd dock. Jag är beredd på allt. Hallå? Jag tror att den är död. Och hon, vem är du? Det är en tiger bakom dig. Tigri. Det är... Och vad håller du på med? Det är en... Kolla bakom dig! Hallå din... Åh, din galna bitch! Åh, nej! Åh, nej! Kom igen! Vi kan den! Åh, shit! Vad var det jag sa? Vad var det jag sa? Du skulle ha lyssnat! Spring! Okej, okay, lämna mig bara, visst, det är lugnt. Åh, oh, shit, okej, okay, vi drar faktiskt. Det var kul så länge det var, men vi måste tyvärr dra. Sådär, duktig liten katt. Åh, oh. Okej, okay. Ser ut som den lilla katten har fastnat där. Bitch, okej, okay, nu drar vi. Du visar vägen, antar jag. En galen tant visar vägen in i mörk grotta. Vad är det värsta som kan hända? Det är lugnt. Okej, jag är på väg. Jag vill inte stanna här en minut till om jag ska vara helt ärlig. Jesus Christ. Galet start på det här spelet ändå, måste jag säga. Landet Oros. Okej, okay, så jag antar att det här är hela vårt ställe liksom. Eller kanske inte allt, men... Oros. Vår stamme här någonstans. Nej, hela tiden typ ber till Gud eller någonting. Winja. Ja, just det, jag är inte därifrån. Okej. Palo. Jag reser många solar. Tackar, Hassan. Saila. Okej, Saila. Trevligt att träffas. Jag kommer just på att hon säger halsband med öron. Mysigt. Udam Shaus.
1000. Vad ska de alla öron till? Är det så här prydnad i din lilla i ditt tält eller någonting? Jag vet inte riktigt vad hon ska ha med alla öron till, helt ärligt. Okej, ja, jag antar att jag kan käka, varför inte? Jag är rätt hungrig efter det här äventyret, om jag ska vara helt ärlig. Jag hänger på. Ja, men, ja, kom, jag kommer, så, nice. Shit. Åh, oh, okej. Okay. Så det var rätt kul att träffa henne, måste jag säga. Lite skum tjej, möjligtvis. Totalt psykstörd, men det är nice. Okej, okay, så vi tog oss ut från grottan i alla fall, det är positivt. Slipper lilla tigern, eller gigantiska tigerkatten. Så det är nice. Åh, oh, Jesus Christ. Så det, vänta, du bor själv här då? Okej. Okay. Jag antar att du kan hänga upp öronen i grottan då. Ada. Tack så mycket, antar jag. Bara tacka och ta emot. Jag fick typ såhär 3 bär, kom igen, jag ska leva på det. Eller frön är det till och med. Ja, käka på antar jag. Hon har också grottmålningar. I alla fall en av dem. Okej, okay. Åh, språket alltså. Okej, tagga ner, jag är fan inte tiger. Ta det lugnt, chilla. Jesus Christ, åh, hon blöder. What the fuck, det blev du. Åh, oh, hon blev säkert biten när hon hoppar på henne, okej. Sakwim. Hon blöder som fan. Den där tigern är inte att leka med. Okej, okay, jag hämtar lite gröna löv. Varför alla löv är gröna? Kom igen. Hämta gröna löv. Okej. Okay. Okej, okay, jag antar att grönt spelar någon roll ifall det är extra grönt eller lite grönt. Jesus Christ, hämta gröna löv. Hur ska jag veta vilka? Okej, okay. Det är alla löv är gröna. Jag tar någon här borta då. Okej. Okay. Jag tar någonting grönt. Okej, okay, djupa sår. Så jag antar att det måste vara någon form av ny uppgradering, upplås. Tryck för, okej. Okay. Vad är det vi kan tillverka? Köttsäck. Aha, där. Bete, stingbomb. Aha, jag trodde det var det där så vi kan läka henne. Okej, okay, gröna löv. Vänta, här borta är det ju. Grymt, grymt, grymt. Så jag har sett massor med gröna löv och jag har inte hittat någonting än. Det är de som är lite mörkgröna, va? Det är så jäkla roligt att hämta gröna löv. De kunde ha sagt typ hämta en röd blomma eller något. Jaja, ska inte gnälla, det är lugnt. Så i alla fall en liten klubba med oss. Det är inte jättetryggt. Men det är nice. Vi kan i alla fall försvara oss ifall någonting attackerar, så det är bra. Vad som än kommer och mosar på så kan vi mosa den med en fucking sten i huvudet. Ah, okej, okay, så det, jag antar att det är vatten de är. Oh shit. Massa jätter här. Ta det lugnt, jätter, jag har inte gjort något. Okej, okay, så de måste vara här någonstans. Gröna löv. Mm, de är nog längs floden här. Där. Vad är det för någonting? Blåa löv. Kanske kan ta dem ändå. Lika bra. Varför inte? Vi kommer säkert få användning för dem. Oh shit, vad fan händer här? Okej, dags att smyga upp. Hallå? Är allting bra här eller? What the fuck gör han för något? Han står och mosar någons huvud med en sten. Fucking psycho. Okej, okay, jag ska mörda den här snubben.
Okej. Oh, fuck you bitch. Oh yeah, hur känns det? Inte lika kul när det är från andra sidan, va? När du får stryk av en hammare. Den där stenåldershammaren, va? Okej, kan jag plundra honom? Grymt. Så där, vi plundrar den döda snubben. Åh, han har inget huvud kvar alls. Han har haft en riktigt dålig dag, måste jag säga. Är det här gröna löven? Åh, grönt löv. Nice. Vi behöver tre till. De ska vara längs här. Tre till gröna löv. Där borta, jag ser dem. Gröna löv. Åh, alltså jag måste... Hon kommer fan blöda ut i den här skubben dit. Hennes sår var ganska brutala. Förhoppningsvis hinner vi. Där har vi mer gröna löv. Grymt. Oh shit. Vilka är ni? Jag har inte gjort något. Åh nej, det här är inte bra. Det här är inte bra. Jag vet inte om jag kan lita på de här nissarna heller. Hallå? Okej, fuck. Åh, dö din bitch. Åh nej, det är för många. Han har pilbåge. Fuck! Kom hit, bitch, du ska dö! Åh, oh, läk, kom igen. Kom igen, gubbe, läk. Jesus Christ! Okej, vi plundrar dem. Plocka grönt löv först. Ska vi se vad de har för god saker. Kött. Vad de är för någonting. Packning är full. Alltså, fan, hur tömmer man packning? Det skulle jag gärna vilja veta nu. De har bara hängt upp... Jesus, skulle de grilla den här snubben eller något? De skulle fan äta den här snubben. Okej, så vi dödar kannibalstammen. Det känns tryggt. Riktigt tryggt känns det. Flytta kropp kan man också göra om man vill. Det är coolt. Man kan bara bära runt och slänga dem i vattnet. Okej, flinta. Så, okej. Vi måste ta de gröna löven till Salia. Salia. Jag vill säga typ Sylvia, men... Salia. Okej, jag är på väg. Håll ut. Alltså hon ligger typ litervis blod just nu. Åh, oh, shit. Vi får springa dit. Håll ut, jag är på väg. Jag hoppas det är rätt gröna löv nu också. Jag är inte helt säker, man ska veta lite typ allting är grönt så. Men jag är på väg i alla fall. Det är ju grymt. Jag tror att det inte var så långt ändå. Fattar man så här 5 km. Åh, nej. Okej, dags att använda pilbågen. Åh, din bitch. Rakt i huvudet. Det är dock fler här. Fuck you bitch. Du har inte chans. Jag är Robin Hood fast på stenåldern. Fuck you bitch. Kom igen, dö, snälla dö. Yes. Vi tog ut dem. Grymt. Jag vill ha pilen. Tack så mycket. Träpil. Det är coolt ändå att pilarna inte går sönder. De går säkert sönder, men det är skönt i alla fall att de håller en liten stund. Fick vi den andra pilen med? Ja, hoppas det. Okej, vi drar tillbaka. Förhoppningsvis är det inga mer fina nu. Men jag vill gärna träna mitt sikte, varför inte? Men finns det gräns också? Jag har på 5 pilar bara. Okej, det är lugnt, Salia. Jag är här nu. Håll ut. Jag har mördat lite folk. Det är nice. Vi har mördat lite djur. Vi har mördat lite galna infödningar. Det är nice. Det är riktigt grymt, måste jag säga. Sådär, jag läker dig nu. Det är lugnt. Saila. Saila. Det är så man uttalar det. Saila. Ja, tror du skulle smörja in såret eller något? Hon bara käkar upp dem. Tänk om de är giftiga. Tänk om jag hittar fel. Ja, okej. Okay. Jag hoppas det var rätt blad nu. Hon bara dör på en gång. Ah, de tuggar det först och sen smörjer in. Ja, ah, tänkte väl. Jaha, det är så gammal. Jag menar, saliv är väldigt rent egentligen faktiskt. Så. Ha det lugnt. Det kommer bara sticka en liten stund, okej? Okay? Det kommer svida i början, så blir det bättre sen. Ja, ah, bit ner där, okej? Okay? Får inte bita av tungan. Det är lugnt, det är lugnt. Det värsta är snart över. Där ja, grymt. Lika bra som ni, inga problem. Och sen en litet bandage antar jag. Grymt.
Bara sticker. Det sitter kvar, det är lugnt. Så fort du börjar blåsa så kommer bandagen bara whoop, borta. Du får ha det bra vid lägerelden här. Tro mig, du vill inte vara där ute, det är sykfall överallt. Ja, du behöver inte påminna mig om farorna, okej? Okay? Jag är ganska beredd på allt. Okej, jag ska berätta om din lilla lägereld och förmodligen inte, men ändå. Nice, ha det bra då. Sanja, ha det bra. Sanja. Nya by, aha, så jag antar att hon blev mitt folk nu. Så det här är vårt lilla läge kan man säga. Kan vi typ chilla här någonstans? Aja, djupa sår. Aja, ja. Nice, riktmärke. Så nu kan vi typ fast travela hit antar jag. Det är coolt. Så vi ska hit bort nu. Det är ganska coolt att marken är så automatiskt bara. Nytt läkarrecept tillägget. Tryck på, okej. Vad är vi för nytt? Snabbläkning. Jag antar att snabbläkning är fortfarande det bästa vi har ändå. Det är riktigt grymt. Så jag antar att vi ska hit bort nu. Förhoppningsvis inga mer fiender. Det är det säkert dock. Jag är beredd, jag har pilbågen nu. Pilbågen är fett grym dock. Jag längtar tills vi kan uppgradera den. Det kommer bli riktigt coolt. Kommer världens bästa pilbåge i slutändan. Springer ner här. Jesus Christ. Jag kanske borde plocka med så här gröna blad. För de är ju riktigt bra läkare antar jag. Åh, vad är det där för någonting? Ja, det är en massa rådjur. Frågan är om vi ska gå upp här. Jag vet inte riktigt hur stor världen är heller. Jag tror den är ganska stor. Ja, jag vet inte än, men den verkar ju rätt stor. Gigantisk skogsdjungel här typ liksom. Så det är nice. Ja, vi måste då bergsklättra här. Jag ska kolla kartan. Vi kan se här. Så vi... Man kan inte se hela kartan tyvärr. Inte än. Vad har vi här borta? Riktmärke. Okänd plats. Utforska en ny plats och upptäck Orros. Så Orros är själva nya stället vi ska bo på. Det har jag förstått nu. Jättebra. Nej, men det är nice. Så man får belöning, XP och grejer. Jag måste ta lite trä. Vart tog du vägen? Kom igen där. Ja, trä. Vi behöver det. Grymma grejer. Oh shit. Var kom du ifrån lilla hund? Bort från mig. Just det. Jesus Christ, det var en liten jäkel. Antar vi flår den. Sådär, hundskinn, grymt. Då kanske vi kan göra någonting. Jag måste kolla den här uppgrader eller den här tillverkningsgrejen här. Se vad vi kan göra för något. Vi kan göra spjut nu. Det borde vi kanske göra, vi tillverkar ett spjut. Vad mer kan vi göra? Spjutbälte. Det är sånt som vi inte låst upp. Vi har bara låst upp de här få just nu. Så det är inte jättemycket, men det är i alla fall någonting. Vi ska inte ha spjut eller vi ska ha pil. Åh, oh, vildsvin, var kommer du ifrån? Kom hit. Kom hit, åh, oh, vart du rädd nu? Vart du rädd? Kom igen, träffa den. Fuck. Ja, oh, jag ville ta den. Det är något stort djur här. Shit, oh, så många hundar. Vi ska ta allihopa. Kom hit hund. Just det, spring iväg bitch. Vågar inte slåss. Okej, de cirklar runt. Åh oh, nej. Nej, fucking vildsvin. Åh oh, shit. Okej, okay, det här var ingen bra idé. Det här var ingen bra idé. Dags att använda lite. Shit, vi har ingen hammare längre. Åh oh, nej. Fuck you. Kom igen, jag har ett spjut nu också. Ni vågar inte göra någonting. Var tog han vägen? Där är han. Kom hit din bitch. Kom igen. Oh yeah. Get owned. Vi tog allihopa. Det kanske var lite dumt att attackera alla, men... Men så länge vi vinner så är det väl lugnt. Det är dock någon jäkel kvar. Shit. Åh, oh, jävlar! What the fuck? Det kommer en örn från ingenstans. Kom igen, bort från mig, din galning. Vad har jag gjort dig? Vart du arg för att jag tog din mat eller vadå? Skulle du käka de här? Det var inte meningen. Jesus Christ. Chilla. Men jag måste ju slå ihjäl djur också. Jag behöver kött. Det finns gott om kött.
Försvinn från mig. Fucking galning. Vi tar upp pilarna också. Flå de här. Fick vi pilen? Det fick vi nog. Grymt. Jag skulle gärna vilja göra mer pilar, men än så länge kan vi inte göra det. Det är lite tråkigt. Vi flyr från den här fucking örnen också. Den är galen. Jag har inte tid med dig, lilla örn. Du är ett psycho. Anfaller mig. Jag antar seriöst att han ville ha maten, men... seriöst, vi får dela. Det är ett stort ställe. Okej, så vi är på rätt väg i alla fall. Vänta, det finns någonting där borta också. Det måste vi undersöka. Se vad som händer. Och simma över. Hoppas det inte finns något snuskigt i vatten nu. Vad finns här? Mm, inget. Okej. Nu är allting kolugnt antar jag. Ja, förlåt. Kan vi ta dem här? Och det är sköldpaddor. Jag tror det var sten. Jag är ledsen små sköldpaddor. Det var inte meningen. What the f... Okej. Sorry sköldpadda. Fan vilket... Du bara studsar på deras skal. Vad galet. Vildsvin. Kom igen, jag har inte gjort dig något. Okej, om du vill dö så. Yeah, bitch. Fick den allt. Jag tror dock pilen gick sönder. Nej, okej, vi fick pilen, nice. Så det är någonting här, den lilla påsen här. Vildsvin. Oh shit. Oh shit. Det tar vildsvinet. Skämtar du med mig? Det flyger upp till ett bo med vildsvinet. Va? Hur fan kan den lyfta ett vildsvin? De väger typ 70 kilo. Okej, jag ska inte bråka mer med den här fucking... den här örnen. Nej, glöm det här, det är helt sjukt. Ja, ta det lugnt, jag ska inte bråka mer. Jag är helt chockad över örnen just nu. Så jag antar, okej, vi måste kolla kartan. Det där var helt galet. Helt galet. Vi måste ta oss över här. Antar jag. Vilket var ett bra ställe att ta sig över. Det där var det sjukaste jag har sett. Bara tar vildsvin och drar. Jesus Christ. Okej, så det är än så länge det här spelet verkar fett coolt, måste jag säga. Men bara det här gör det typ till årets spel där man flyger iväg. Det är för klockrent. Här finns det någonting. Kan plundra, aha. Oh, vad hänt här? Är det någon som har dött också? Fick vi några pilar? Jag vill ta pilarna. Kan vi inte ta den här? Man har till och med en pilpåse.